En kinesisk internetanvändare hävdar att hans granne dog eftersom han inte kunde få medicinsk hjälp i tid på grund av nedstängningsåtgärderna. I ett inlägg på sociala medier skrev internetanvändaren att grannen försökte ringa lamnumret för en ambulans men fick veta att sjukhusen i närheten är stängda under pandemin och att ingen ambulans finns tillgänglig. Internetanvändaren tillägger att två poliser fanns i närheten men vägrade hjälpa till. Senare tog en annan granne patienten i sin bil och åkte ut för att leta efter medicinsk hjälp. När de hade åkt iväg kom de två poliserna förbi för att kolla upp dem och frågade vem som tillat dem att åka iväg. NTD kan inte oberoende verifiera inläggets äkthet. Att de har av de platser som nämns i kommentarerna är användaren från Yangzhou, en stad som ligger i sydöstra Kina och har varit en virushärd. Myndigheterna där har infört strikta nedstängningsåtgärder sedan början av augusti. Bland annat förbjuds invånarna i vissa högriskområden att lämna sina hem. Om en invånare i dessa områden måste gå ut för att handla måste de ha flera saker med sig. Ett tillstånd, en hälsokod, ett negativt test och en temperaturkontroll. Och varje hushåll i dessa områden kan bara skicka ut en person för att handla var tredje till femte dag. För flera dagar sedan lättade de lokala myndigheterna på reglerna och invånarna i de utsatta områdena får nu lämna sina hem. Men de får fortfarande inte lämna sina bostadsområden.